God vän, vet ni vad jag tänkte man skulle börja med? Kan inte resa upp och göra en riktig sån här åkarbrasa? Det är så jävla kallt här. Ja! Yeah! Underbart! Man får igång cirkulationen. Åh, så skönt. Faktiskt. Kul att vara här bland så många begåvade människor. Tänk att man är här mitt i Gustavsberg. Och det är naturligtvis så att jag reflekterar över alla tallrikar som har varit till glädje för Gomsegens fröjder. Och man tänker naturligtvis att här har det också tillverkats toalettstolar för tarmens avlastning. Vilket kretslopp har icke producerats på Gustavsberg. God vänner, jag har lagt på en bild, den är borta. Men den kommer igen där. Men jag tänkte inte börja 1649. Utan jag tänkte att ni vet väl alla vad som hände 496. Och innan jag går in på det så tänkte jag fråga, vet ni vad det är för likhet mellan champagne och västerbottenost? Det kan ni ju tänka på. Ni vet vad som hände 649. Clovilles hustru tyckte att han skulle låta döpa sig inför slaget mellan germaner och franker. Ni vet att det hade varit jäkla liv i Europa efter romarriket och nu drog det ihop sig till detta väldiga slag. Och då säger Clovilles, hörru du, vi gör så här att jag ber till din Gud och är det så vi vinner slaget, då låter jag döpa mig. Och så vann man ju slaget och man skapade landet Frankrike 649. Och 496, kanske ska vara rätt, och 496. Och han låter döpa sig, och var låter han döpa sig? I Reims. Och vad finns det i Reims? Jo, det finns möjlighet att göra ett kalas. Och det kalaset måste man ha dryck till. Och den sämsta drycken av alla i Frankrike finns just där. Det är nämligen champagne man befinner sig i. Det är den sämsta av alla drycker. Den är svår att hantera. Den jäser om. Den var grumlig och lite äcklig. Men det är klart att man dricker ändå den dryck som finns på den plats där man är. Champagne blir Frankrikes födelsedryck. Och då kan ni förstå att det är magiskt. Man kan inte dricka tysk sekt om man är fransman. Otänkbart. Ja, ni vet vad som händer med champagnen. Man jobbar febrilt för att utveckla den. Och 1713 vet ni vad som händer med Dom Perignon som lyckas arbeta tillsammans med engelsmännen så man får fram en flaska som klarar de här trycken har fullt så många dör inte i vinkällarna utav explosioner. Och man lyckas också klara vinet och så kommer franska revolutionen och så kommer en ny borgarklass som tycker om att dricka det här vinet som faktiskt har den effekten att den öppnar upp för en syresättning så man får en kick, en liten esprit. Det hade ju ansetts lite vulgärt av de gamla aristokraterna. Och sedan så kommer Madame Clicquot och hon sätter på en liten agraff så att man kan vända och skaka ut och så gör man ett riktigt briljant champagne. Och så ser man en ny borgarklass växa fram, La Belle Époque där, och då föds det kungligheter både i England och tsarer i Ryssland som vill dricka den här nya modedrycken. Och så blir det sånt eftertryck på champagne att man börjar att tillverka den inte bara av den saft som kommer från champagne. Och här har även tyskar börjat köpa in sig i husen och då uppstår en konflikt. Kan man sälja den här drycken om den inte är gjord av druvmust ifrån champagne utan man har tagit in från andra områden? Det blir en konflikt och det där vet alla ni som är här, det slutade idag. Det sker ju alla stora upplopp efter fredagsbönen. På den där tiden var det ju alltid efter gudstjänsttid. Det var den 11 april 1911. Då uppstod den stora revolutionen. Det stora champagneupproret. Och man hade fått upp armén och man stod där på floden Marns broar.
och man lyckades inte hejda mobben från Paris. Och man visste inte vilka champagnehus man gick lös på. Men där brann 10 champagnehus upp. 40 miljoner flaskor slog sönder. Och man eldade upp 60-åriga fina gamla stockar. Det blev en sån chock för hela Frankrike att detta kunde ske. Och det födde då en idé om ursprungsbeteckningar. Och så kom lagstiftningen så småningom. Och idag, som ni vet, så är all jordbruksproduktion i Frankrike ursprungsbetecknad. Och det innebär att idag globalt sett är champagne en väldigt otrovärd dryck. Och man får mellan 5 miljoner och 15 miljoner för en hektar i champagne. Vad får man för en hektar i Västerbotten, kan man fråga sig. Och då ska ni ändå komma ihåg, och det ska jag återkomma om, att det finns bara ett ställe på jorden där man kan odla där det är så specifikt. Och det är Norden. Och varför är det nu så speciellt med ny nordisk mat? Jo, vänner, om man står inför ett antal tv-kanaler och ett antal journalister i Washington som jag gjorde i februari och ska diskutera vad är som är unikt med ny nordisk mat, så räcker det faktiskt med det enda lilla ordet, Golfströmmen. Det finns bara ett ställe på jorden där vi kan framställa så flavoringtäta livsmedel som just i Norden. Därför Golfströmmen finns här. Och det innebär ju, god vänner, att om vi hade samma närvaro som man har i fransk lagstiftning, så skulle man faktiskt kunna tala om att den här fjällkon som betar de här specifika grödorna, som mjölkas under midnattssol mellan dem och de datorna, den mjölken separerar vi. Den lagrar vi, den produkten ost, i 36 månader. Och istället för 100 kronor tar vi 1200 kronor kilo. Och vi behöver ju inte sälja den just i Umeå. Men man skulle kunna tänka sig att man sålde den till de länder där man älskar produkter som är framställda under midnattssol. För det ökar fertiliteten. Och då ska man sälja den produkten till japaner. För japaner har en viss sinnesnärvaro och kan förstå kvalitet av västerbottenost. Och är det så att japaner är roade av att köpa västerbottenost för 1200, som inte inslagen då i ett preventivmedel som är vakuumförpackat som inte handikappade kan öppna, utan i någon typ av förpackning som tilltalar japaner, då är jag övertygad om att fru Svensson i Umeå till sin 60-årsdag kommer att köpa den osten och inte ha den på smörgåsen till frukost, utan använda den som en liten delikat mellanrätt på sin 60-årskalas. Vi har såna otroliga möjligheter i vårt land om vi bara tittar globalt sett ut. Och med den nya teknik som nu finns så är faktiskt man oerhört närvarande. Jag har lagt på den här bilden därför det är ändå Sveriges första EU-måltid. Vi är ju ett bondlurkfolk och alla våra värderingar är antingen bondska eller en produkt av ett industrisamhälle där vi har tänkt socialism i evighet. Amen. Och då så ska vi nu ändå stå värd. Och vi har genomlidit ett religionskrig. Tänk att Sverige har haft en religion en gång. Och nu så har vi vunnit det här religionskriget. Och nu ska vi arrangera ett statsvetenskapligt projekt. Vi ska göra ett event där vi ska manifestera en fredsmanifestation. Vi visste inte riktigt hur det där gick till. Och på den här tiden kallas detta för måltidsfantasteri. Och en del som sorterar under statsvetenskap. Det finns ju ingenstans där alla kunskaper går ihop som i en statsbankett. Och tittar ni på den här bilden så hör ni musiken. Man kan höra trumpeter, pukor och man kan också se att det är dramaturgi. Och i dramaturgin ingår koreografi, social kompetens. Somliga har tyghimmel över sig, andra har det inte. Man ser allt hantverk, all slöjd som man nu har ställt ut på olika skrythyllor.
man har klämt in riksvapnet i gyllenläder i fåtöljerna. Och rikslejonet är med och står och stirrar ut och sprutar ut rödvin till de som inte är med på kalaset där inne. Ja, 2 år tog det för oss svenskar att skicka ut människor i Europa för att se hur en sån här kalas skulle gestaltas. Och det var då konstnärer och författare som fick skriva ner, och med diplomatisk hjälp blev de inbjudna på stora banketter i Europa. Och det här materialet finns på Nationalmuseum, och vi har lite av världens förnämsta arkiv på måltidsfantasterihistoria under högbarockens tid. Ja, måltid ska återkomma är ju alltid politik. Och när vi är här så är det ju alltid den politiker som inleder, så vi är ju alltid ett resultat av politik i det mesta vi ändå gör. Och jag kanske ska berätta vem jag är då. Jag är en sån där person som lever på statligt legat. Jag är född det sämsta av alla vinår under 1900-talet, 46, inget är sämre. Och jag är uppvuxen på landet i en bondhåla. Det fanns bara bönder. Jag träffade ingen socialdemokrat från 1952. Mina föräldrar var lärare. Min pappa var kyrkokant och folkskollärare. Men han var också överlärare, skulle väl kallas rektor idag. Men han var också sin egen chef. Han var skolstyrelsens ordförande i 40 år. Och aldrig sjuk. För den tiden var man inte sjuk. För det fanns ändå inga som kunde vikariera. Min mamma var också både utbildad sjuksköterska, men fanns ju ingen sjukhus, som omutbildade sig till handarbetslärarinna, och det slöjdades som 17. Och jag är själv utbildad att kunna knyppla och göra spets med hörn, vilket är väldigt komplicerat, kan jag tala om. Och i synnerhet om man har olika tjocklek på tråden, så att man vill göra lite mönster i slöjten i knycklingen. Där växte jag upp, och min mamma tyckte att livet gick ut på en enda sak: kalas. Däremellan är bara en speditionssträcka, som hon sa. Och hon hade egen ekonomi och var inte beroende av sin man, och alla kvinnor som har egen ekonomi är ju självständiga. Och därför hade vi fru Karlsson hemma i köket, och då kunde jag experimentera och laga mat. Och jag var nog lite grann av entreprenör redan initialt. Och redan när jag var ganska ung, när föräldrarna hade åkt bort, min mamma och jag hade nämligen varit i Berlin. Och spriten var så billig att vi köpte en resväska och fyllde den med billig sprit. Och vi kallade den för Klarälven, för det kluckade när vi drog på den där väskan. Och när vi kom hem till kantorsbostaden så åkte mor och far bort. Och det var JSM i golftävling. Och golfklubben låg alldeles intill. Och då sa jag till fru Karlsson: nu hyr jag ut alla rummen, för det är efterfrågan på dem. Och så lagade jag mat och sålde spriten svart. Och så berättade vi det för mamma efteråt. Hon sa: vi talade inte om det för pappa. Men efter ett halvår ringde det en söndagmiddag när vi åt lunch. Och då kom pappa förtjust tillbaka och sa: det är någon som vill beställa dubbelrum här. Ja, jag måste ändå tillägga det här, att mina föräldrar ville veta hur dum jag är. Eftersom jag är uppvuxen på landet så sa man ju: han är kodum. Och då fick jag genomgå ett test, och då fick jag reda på det att jag led av någonting som en ordblind inte kan läsa, som bara en akademiker kan hitta på som epitet. Han lider av dyslexi. Tänk dig att vara 7 år och vara ordblind och få diagnosen dyslexi. Inte så roligt med akademiker alla gånger. Och ni vet precis lika väl som jag att all pedagogik bygger på sinnesförnimmelse. Man kan inte lära sig någonting utan sinnen. Och är du blockerad för synintryck och ta in kunskap via synen, så säger mina föräldrar: då får du ta in det via öronen. Och jag har haft då en tv-serie som jag är övertygad att ingen av er har sett, som heter Karl Johans änglar, för den var ju på betald kanal. Men i alla fall så handlade det om 7 tjejer från olika etniska bakgrunder som kom från olika områden i Stockholm. Och de hade gått igenom svensk skola utan att lära sig någonting. Trots att de såg snygga ut, hade god kondition och hade väldigt mycket energi och var begåvade.
Och de sa ju när vi träffade dem att vi kan inte, vi orkar inte läsa. Vi har ingen koncentration. Det går in i ena örat och ut ur det andra. Och då sa vi, men då kan vi använda näsa och munhåla. För det är ett väldigt bra pedagogiskt medel. Och de fick börja med första gången, de hade ju aldrig sett varandra. Och de kom överpesade. Och de fick börja med att få en slant och de fick gå ut och handla råvaror och laga en maträtt åt varann. Och är du grekisk ortodox och ska laga mat till en muslim, då gör du fläskkotlett. Men de kunde laga mat. Det gick fort, det var kvickt, det var prydligt och det smakade bra. Och vi sa att det här hade gjort väldigt bra. Och får man en erkänsla och man kan kolla upp att inte det där är något falskt. Utan de smakar och konstaterar att det smakar faktiskt bra det här. Då får man lite självkänsla. Får man självkänsla så får man ju också lite koncentration. Och på en månad, vi började 7 på morgonen och höll på till klockan 12 på kvällen. För de var ju så över, ja, fulla av energi så de var tvungna att sysselsättas. Idag är vi återställt till samhället som har full tjänst och funkar 6 av 7. Från början var det bara 5 men nu har 1/6 fått fast jobb. Jag träffade henne på Grand Hotel i Kallskänk när jag hade varit på hennes studentexamen i Globen. Och då var jag föredrag för Sveriges ICA-handlare. Jag fick tala om allt jag ville, bara inte tala om köttfärs. Nåväl, det här med måltid är ju så spännande ur så många synpunkter. Och jag ska nu se om jag kan gå framåt. Då ska jag trycka där. Och då är det ju det här med kunskap. Och det här är paviljongen från världsutställningen i Sevilla. Den som vi fick flytta hem till Grythyttan och som så småningom då blev katalogen. Tack! Och där kom en liten vink också. Tacka, tackar. Som är det fysiska fodralet för vår utbildning i Grythyttan. Men egentligen skulle jag börja med någon annan, så jag trycker på den där knappen en gång till för att se. Nähe, då måste jag gå tillbaka. Finns det inte en bild emellan där? Nähe. Då tar jag det utan bild faktiskt. Och det är ju någon som här har talat om det, och det är flera stycken som nämnde föregående talare om just Paul Bocuse. För jag vill återgå till det här med ny nordisk mat. Jag kan ju lägga på den där bilden ändå. Jag kommer ju till Grythyttan 1972 och min bakgrund är att jag läser konsthistoria i Stockholm. Jag vill ju bli krögare, jag vill laga mat och servera, men mina föräldrar säger det är okej, men du vet inte vad som händer med din kropp efter 50, den kanske du stoppar för matlagning och servering. Du kan gott göra något annat. Så jag läser konsthistoria och etnologi. Och kom 68, förstår ni, till Holländargatan i Stockholm. Om jag nu kom från detta boniga Hidinge mellan Örebro och Karlskoga, så gick jag i denna bourgeoisie-gymnasium i Örebro där det bara fanns borgarbarn, så hamnade jag i detta radikala upplopp på Holländargatan. Så hade man träffat hela spektret av samhället på kort tid under uppväxttiden. Och där träffade jag väldigt många roliga, bland annat professor Tulls och Karling som säkert en del av er har haft. Därefter gick jag tillbaka och gick en restaurang, en praktisk utbildning. Och då kunde man i mitt hem, tack vare att mina föräldrar var lärare, diskutera skillnader mellan akademisk kunskap och praktisk utbildning. Ni vet, i den akademiska världen får man ju kunskap därför att man får en fråga och den ska ta reda på svaret på. I amerikanska universitet står det ofta halva kunskapen är att veta var den andra halvan finns. Och så ska jag redogöra för svaret muntligt eller skriftligt. Kom man till en praktisk yrkesutbildning som jag gjorde då. Och det var Sveriges andra gymnasium. Det var de här, eller yrkesskolorna, för det var ju det den tiden. Så fanns de Örebro och Sandviken på den tiden. Och då är det ju en mästare som gör före och jag gör efter. Och ställer jag en fråga, jag gör min praktik på Operakällaren i Stockholm, och ställer jag en fråga till Karl-Heinz Krycken som har ansvaret för den svåraste av alla spisar, nämligen såsen. Och så ställer jag en fråga då till Karl-Heinz Krycken, varför gör min herre på det här sättet? Och då tittar han på mig och så säger han, bist du blöt, vansinn, unförrykt, min herre.
Så ställer man samma fråga till en svensk också, säger han, du är dum din jävel, du fattar ingenting för helvete. För det är ungefär det vokabulär man använder i praktiska sammanhang. Och det beror ju på att man blir så stressad när man får en fråga. För man vet inte och kan inte ordrexätta vad man gör. Man kan bara göra. Och det här är väldigt intressant. Och därför så tror jag att det är så att man går på alla länsmuseer så får man alltid någon väldigt konstig egendomlig mat som någon utlänning har tillverkat. Det är ju tacksamt det. Men det här att akademiker som tittar på kulturarvet skulle göra något praktiskt av det är ju inte så särskilt troligt kanske ändå. Men man kan ju filosofera väldigt mycket om det. I alla fall så kan jag bara ta ett exempel så där, och det är ju att jag får då en uppgift, gör en soufflé. Och så läser jag receptet, det står precis hur jag ska göra soufflé, och den faller ihop som en platt pannkaka. Och då tänker mästaren, det ska inte vara så jävla lätt att göra en soufflé. Det tog lång tid för mig att lära mig. Så tänker man inte i den akademiska världen. I den akademiska världen så är adelsmärket att dela med sig av kunskap. Och då så gör jag om och gör om till någon viskar, tänk på att det är samma temperatur på ägg och grädde. 2 år senare säger någon till mig att om du oxiderar, knäcker ägget 2 dagar innan och oxiderar äggvitan med syre, då reser sig sufflén och blir lätt irrigerad och står potent i 20 minuter. Men det står ju aldrig i recepterna. Och den här typen av självklar kemi som man omedelbart hade undervisat i den akademiska världen fanns ju inte i hantverkssamhället. Och jag vill säga det att utan den där uppväxten, den här diskussionen, hade inte restauranghögskolan i Grythyttan kommit till. Nu var det ju inte tack vare något stort intresse politiskt för måltid. Utan vad som hade skett, det var ju att vår trakt Bergslagen hade drabbats av en oerhörd svår strukturell omställning. Och ni vet att i vår kommun som heter Hällefors byggde vi bostäder fram till 82. Vi var med och jag var med vår landshövding Sigvard Marjasen och raggade arbetskraft upp till Hällefors. Och 1987 så var det dags att riva halva bostadsbeståndet. Så snabbt kan strukturer förändra sig. Vi får Sveriges högsta ungdomsutflyttning. Vi får Sveriges högsta åldersprofil. Vi har Sveriges lägsta akademiker genomsnitt. Vi får Sveriges högsta kommunalskatt. Sveriges fetaste rekryter med Sveriges lägsta IQ. Jag bara räknar upp några. Om man ska tänka på landsbygd, vad ska vi göra med det? Helst skulle man vilja gasa ihjäl hela befolkningen, tror jag. Men man sa då att vi måste göra något, och då satte man igång och bjöd in tänkare, filosofer, och så småningom så sa vi att vi ska göra om det här samhället från ett industrisamhälle till ett upplevelsesamhälle. Och ska vi lyckas med det, då måste vi ändra generellt i strukturen, i utbildningen. Vi måste införa en obligatorisk kulturskola där varje unge i kommunen lär sig dansa 1 år, spela teater 1 år, måla 1 år och lära sig ett instrument. Annars kan vi aldrig bli en kommun som sysslar med upplevelseindustrin. Och eftersom vi hade 61% socialdemokrater och resten var kommunister så var det ju ganska snabbt genomfört. Och vi gjorde det där, så i 16 år så har vi genomdrivit konsekvent en kulturpolitik där alla ungar har faktiskt fått en grundutbildning i vad kultur är. Och vi hade ju Eleonor Taube bodde hos oss. Hon har en dotter som heter Maria Taube. Är hon här? Hon jobbar på konstpedagogiska avdelningen på Moderna Museet. Hon är uppfödd i vår kommun och vi anlitade henne för att göra projekt. Hon fick titta då på måleri och hon undervisade i Picassos blå period. Själv hade jag startat en konstförening med 300 medlemmar. Och vem går med i en konstförening i vår kommun? Jo, alla som kan någonting om konst. De andra går inte med där. Men kommer Maria Taube och talar om Picasso och alla ungar får måla Picasso-tavlor och vi ställer ut dem på Folkets hus och de säljs till förmån för barnbyarna, då undervisar de mormor och farmor och farfar. Och alla kommer till Folkets hus och så mycket roliga Picasso har jag aldrig sett som i Filipstad, eller i Hällefors var det. Och jag köpte 2 Picasso så jag har 2 Picasso nu. Och
jag kan väl säga att så småningom så kunde våra barn göra teaterföreställningar där de skrev musiken, där de sydde kläderna, där de var delaktiga och gjorde hela föreställningen. Och vilka tror ni kom på föreställningen? Barnens släktingar förstås. Det blir väldiga applåder. Och vilka tror ni det är som applåderar? De som hade skrivit insändarna. Alla som hade protesterat mot den här förändringen satt där och applåderade sin egen förändring. Att jobba med barn är ju väldigt spännande i en kulturell ny kontext. Så idag har vi faktiskt då ganska öppna för förändringar. Även om vi är beroende av de politiska vindar som blåser. Och restaurangskolan i Grythyttan har idag 500 studenter. Jag ska också säga att när jag kommer till Grythyttan så är det ju utav den anledningen att man har tänkt att riva. Så kommunen har fattat beslut om vid kommunsammanslagningen 67, när Grythyttan går upp i Hällefors kommun, då fattar han beslutet om att man ska göra något vitalt med Grythyttan. Man ska riva de gamla husen, man ska bygga ett domus, en parkeringsplats och en ålderdomshem och ett bilfritt torg där det blir 800 personer. Med en ringlinje runt om. Och då fick vi en väldig hjälp av Nordiska museet och andra, men inte direkt av läns antikvariska myndigheter. De hade beviljat rivningstillstånd. Det här är alltså 67-68. Och varför det inte blev rivet som det blev i så många andra orter beroende ju naturligtvis på några lokala krafter. Det är ju alltid de här lokala personerna. Arthur Lindqvist och Yngve Henriksson och hembygdsföreningen i Grythyttan. Utan hembygdsföreningens förankring hade inte det här funnits idag. Och man lyckades alltså riva upp rivningstillståndet med en röst övervikt. Och man tillsatte en byggnadsteknisk utredning som visade att det gick att göra billigare bostäder än nyproduktion. Och så småningom kom idén upp att återupprätta gästgiveriet. Och så behövde man en gästgivare. Och så hamnade jag som gästgivare i Grythyttan nästa år för 40 år sedan, 1972. Och den första annonsen vi införde, det var: vi har inte öppnat än. För vi fick från journalistiskt drag under galoschen att det kom så mycket folk så vi var tvungna att motannonsera mot de tänkta gästerna faktiskt. Och sen hade det liksom gått av bara farten så att säga. I alla fall så, jag brukar berätta som jag tycker, och jag tycker ju det här är det viktiga, det är lusta i det man gör. Man just göra allting med mycket mer lusta än intellektuell analys. Kan man kombinera det är ju faktiskt väldigt bra. Och när jag kommer till Grythyttan så har jag bara en idé. Jag vill göra kalas. För jag var ju diad med kalas. Och vem vill jag bjuda på kalas? Mina kamrater från Holländargatan i Stockholm förstås. Och vad tror ni folk vill göra som är mellan 25 och 35 år om man äter och dricker och det finns gästrum? Jo, man vill sätta på varandra. Det är det roligaste man vet i den där åldern. Och det gör man också så de blir gravida på 6:an och 8:an och 4:an och sådär. Och då får jag ju en väldigt lojal kundkrets för de måste ju gifta sig och döpa barn. Och nu är jag inne på barnbarnen faktiskt. Barnbarnsbarnen. En ringde mig igår och sa nu är det aktuellt igen. Och det är så här med lust att den upphör ju inte utan den finns ju generation efter generation. Så det är väldigt bra affärsidé att syssla med lusta. Och det här är det praktiska exemplet hur man med en lokal hembygdsförening kan tillskapa nya arbetstillfällen. Hur man med en lokal hembygdsförening kan skapa en ny högskola där vi jobbar tillsammans kommunalt, regionalt men också med branscherna. Och då har vi jobbat naturligtvis med våran bransch, hotell- och restaurangbranschen men också med LRF och Procordia. Så vi skapade bra nätverk idag. Och en period så hörde jag kyrklockorna ringa och så vet att nu är den änkan si och så som begravs. Och då tänkte jag så här, tack gode Gud, studentlägenhet. Idag har vi faktiskt inga änkor att ta av så nu måste vi bygga studentbostäder. Så att det här har blivit en fantastisk utveckling för våran trakt. Tänker att vi har 500 studenter i våran by som är 1000 invånare. Och ni kan också tänka er vad som har vuxit upp i företag av detta. Vi har fått en idé hur man ska göra
vad är uppdraget från riksdagen? För vår utbildning är ju inrättad i ett riksdagsbeslut. Och det här är vad vi ska syssla med. Jag hinner inte prata så mycket om det när jag går vidare. Och här kom bilden som jag letade efter, Paul Bocuse. Men jag tycker också det här är intressant idag. Vad som har skett med ny nordisk mat. Paul Bocuse säger idag att det nya gastronomiska ljuset kommer från Norden. Ni vet att den här exotiska nya restaurangguiden Pellegrino har nu efter El Bulli lanserats som den bästa, världens bästa restaurang, Noma. Ni vet att inom 60 av världens bästa restauranger ligger 5 i Norden, varav 3 i Sverige. Ni vet att Franzén och Lindeberg och vi har Grand Hotel och det kommer att sticka upp en i april. Jag var så säker att Feviken kommer att finnas med på världens 50 bästa restauranger. Och vi har Je Dominique i Helsingfors. Och det här innebär att jag får ju från UD ständigt rapporter hur många journalister som reser till Sverige för att titta på den nya sensationen, ny nordisk mat. Och det där innebär att kan man forma ett nytt globalt budskap om ny nordisk mat så blir det inkommande turism. Vi vet ju att den ökar och att äta gott i ett besöksmål är en oerhört viktig bit för att få ett repetitivt besöksmål. Man kan inte göra en skidanläggning om man inte äter gott. Man kan inte hålla på och titta på hytter och annat om man inte kan servera kulturhistoriska rätter samtidigt. Det blir åtminstone mycket mera ekonomi och roligare att tugga på historien än att bara titta på den. Och jag kan ju inte förstå varför man inte har skapat något europeiskt center för måltidsautenticitet. Det vore väl roligt om man kunde skapa det där man tänker på, kan vi äta historia? Det finns inget sånt center faktiskt. Det vore väl väldigt kul om man faktiskt kunde äta vikingakakor i Kungahögarna uppe utanför Uppsala och renässanskakor på Glimmingehus och lokala rätter på länsmuseer. Men då saknas det en brygga mellan den etnologiska kunskapen och hantverket. Vi har ju faktiskt en kock hos oss. Han hade disputerat i molekylärbiologi och var cancerforskare. Och han var så trött på cancerforskning att han hoppade in och utbildade sig till kock. Det går fortare att utbilda en disputerad molekylärbiolog till kock än att göra om en kock till etnolog. Var så säker. Och därför är min idé att man ska skapa masterkurser på engelska för Europa där vi i Sverige utbildar i måltidsautenticitet. Och tar in sådana där förnäma måltidsetnologer som Judy Skino från Bologna, de här världens bästa. Och så gör vi nya kurser och så lär man sig och utvecklar metoder. Och så roligt att få lära sig. Tänk att åka till Polen och äta intressant historisk mat. Eller komma till Västerbotten. Eller vad vi nu än är. Hur roligt är det att bara åka runt och äta tävlingsmat på höjden. Eller vad det är. När man kan äta kulturhistoriska rätter. Och vi skulle vara först i världen med en utbildning med måltidsautenticitet. Jag ska försöka dra ihop det här då. Vi har i våran kommun, om jag nu tar det, skapat en konstellation och det heter då Måltidsriket. Det är 50 företag, små och stora, och så går vi ihop och så försöker vi bilda en bro mellan näringslivstillväxt och universitet. Därför att det är ju så att svenska universitet är inte vana att jobba med näringsliv och näringsliv är definitivt inte så vana med att jobba med universitet. Och vi har alltså fört ihop det och det har faktiskt blivit nya företag i vår kommun. Och vi har ju sagt att vi ska gå från ståltid till måltid och idag har vi 450 jobb kvar inom stålsektorn i Hällefors kommun. Men vi har 800 nya jobb inom måltidssektorn. Och jag ska bara visa en bild på hur många några företag som jag har varit med.
Lokabrunn är min idé att återskapa Lokabrunn. Och när jag sa det att vi ska göra Lokabrunn som mineralvatten så är det otänkbart. Alla säger Ramlösa. Ingen säger ens mineralvatten i det här landet. Idag är Loka större som mineralvatten än Ramlösa. Och då är det ju många svårigheter innan man kommer till ett nytt företag som heter Lokavatten. Vi har skapat Bredsjö förost. Vi lyckades importera får ifrån Schweiz ostfrös. Vi ska sätta dem i karantän. Det fanns inte mjölkproducerande får på 100 år i Sverige. Man kan undra vad lantbruksorganisationerna sysslar med. Så vi lyckades få in dem och det är några veterinärer då som har startat det här företaget upp hos oss. Och som gör ungefär 5 ton fårost som idag är Sveriges dyraste ost och säljs på NK ostdisk för sådär 600 kronor kilot och det finns inte ett hektar att få tag i. Och det räcker för att sysselsätta 5 heltidsanställda och hålla ett landskap öppet. En annan sak som vi har fått igång, Grythyttans svin, men del mat är roligt. Det är studenter som har jobbat fram ett koncept och idag är vi störst på export av pizza till Italien. I vår kommun, det är ju roligt tycker jag. Och där kan man se det här samverkan mellan universitet och näringsliv, att det kan stärka varandra. Det är inte så lätt. Jag har en medarbetare med mig här, Annika Gräls, som har arbetat på Riksantikvarieämbetet före som projektledare där, som nu är ansvarig för Måltidsriket ekonomisk förening. 50, vi äger det här företaget tillsammans, 50 företag, stora från Löbergs Lila till små hantverkare. Och man har nytta av varandra när man ska utveckla nya tankar. Därför man har logistikkedjor och man har teknik eller man har innovationsförmåga. Ja, jag sa ju att måltid är alltid politik. Och här ser ni ju den bilden som Judy Skeno har hittat faktiskt i Påvebiblioteket. Judy Skeno har den där bakgrunden som jag tycker är bra med etnologer. Hon är född av engelska föräldrar i Kapstaden. Hon har gått sin utbildning på de gamla universiteten i England. Hon har gift sig med en italiensk markis och etnolog i Bologna. Det tycker jag är piffigt. Och har lite som världen som är globalt och bara inte tänker på Västerbotten utan placerar in Västerbotten i ett globalt sammanhang faktiskt. Och hon hittade det här och vi har hittat uppteckningarna om de 3 stora banketterna. Mycket mer fördjupat och vi har också gett ut en bok om de 3 stora banketterna. Den politiska händelsen. För ni förstår, den första bilden vi visar var ju tänkt för påven. Och den skrevs, hela den där beskrivningen skrevs ju på latin och plattyska. Och nu så gör man sammalunda, man manifesterar den där händelsen. Ja, Sverige är ju idag redan etablerat som en måltidsnation. Dels genom att Paul Bocuse tycker det där, dels att vi vinner många tävlingar på annat område. Dels att vi har så bra råvaror som vi har, men också genom Nobelmåltiden. Det är ju svårt att tänka sig en måltid där 1300 äter och 40 miljoner tittar på. Det måste man väl ändå säga, världens mest publika måltid, Nobelmåltiden. Och det hade ändå varit ganska svårt att få 10 miljoner och bara få en check. Visst är det roligt att man bygger det till ett allkonstverk. Där det både är musik och där man tar in hela kultursamhället och manifesterar en genialitet. Måltid är ju alltid väldigt komplicerat. Och där den ena tycker är roligt tycker den andra är tråkigt förstås. Synnerligen så är det ju komplicerat därför det är medicinskt och etniskt väldigt komplicerat ändå. Här är det Ove som ni vet var expert och är expert på Selma Lagerlöf. Och här har han kommit till det där tillståndet att han kutar med ryggen och skjuter fram huvudet och sätter armbågarna i bordet och fattar glaset med båda händerna och sörplar i sig vinet. Och tänker precis som vår konferensier här, ska han inte sluta snart? Men det ska jag göra, god vänner. Och jag vill tacka för mig och då vill jag sammanfatta det här. Att summeringen är väl ändå att om vi ska få svensk landsbygd att leva så kan vi aldrig göra det utan en samverkan med politiker. I det här fallet naturligtvis med europeiska politiker och de medel som finns. Vi måste jobba ihop med utbildning. Vi måste se att universiteten är en tillgång. Jag jobbar själv nu då med jag har en herrgård som heter Saxo herrgård. Och där har 2 romanfigurer vuxit upp, nämligen Majorskan på Ekeby och
Markureds. De är båda släktförbundna till Saxo Herrgård. Och min affärsidé är nu att göra ett koncept som heter En värmländsk saga, där litteratur, musik, måltid, boende och ambiance går ihop. Och jag ska sälja det där till 50% till de som inte bor i Sverige. Och det där tycker jag för mig är den stora utmaningen, att sälja över hälften av produkten till icke-svenskar. Man kan inte bara hålla på och marknadsföra i grannkommunen. Man måste se Sverige som i ett globalt sammanhang. Och man måste tänka hela tiden, vad är det globalt som är spännande? Och börjar man att tänka på engelska, tyska, franska, så profilerar man fram produkterna på ett alldeles... Och då ser man vilka stora tillgångar vi ändå har. Så det här med utbildning, konkretisering av projekt och skapa bra logistik. Att man samarbetar med bra... Jag kommer att jobba med Louis Vuitton och ett Hennessy. För de har så bra journalistnät till exempel. Så då är det en bra samarbetspart för mig. Att se till att jag omedelbart odlar upp dem. Gå vänner, lusta för mig är det viktiga. Och här får jag nämligen lustfyllt vara betjänten åt grevinnan Alexandra Charles. Och här är det nämligen så att vi skulle sälja den här bilden för kvinnobröstcancer, vad det nu var. Och hon gör en sån där med 1,6-2,6 miljoner klubben. Och det här året skulle hälften, som ni ser, av behållningen gå till prostatacancer. Och när jag var i Sevilla och höll på med just projektet, så var Fredrik Wretman och herr Åhman var curator där nere i paviljongen. Och när vi hade middag, när paviljongen väl var i Grytgytan, så hade han sytt den här silvertangan till mig. Och då tänkte jag, när ska jag använda någon silvertanga? 20 år senare kom tillfället och jag kan säga, den är mycket behaglig för den är sämskinsfodrad. Tack för mig.